Hit 4, Dennis Gudmundsson. Nu kommer vi iväg. Gudmundsson tar starten. Eller är det Persson? Det är Gudmundsson. För Erik Persson, Hampus Magnusson, Elias Ovesson, Elias Pettersson, Sanna Ros. Så bara kör nu. Magnusson då, Elias Ovesson in på alternativspåret. Samma sak med Elias Pettersson, Sanna Ros. Han bort några meter till god nu, Gudmundsson. Erik Persson. Det kommer en fast igen, nej. Tredje plats för Hampus Magnusson, Elias Ovesson, Elias Pettersson, Sanna Ros. Persson in på alternativspåret. Samma sak med Hampus Magnusson. Och Elias Ovesson upp till tredje plats. Hampus in på fjärde. Elias på femte. Sanna Ros på sjätte. Fortsatt ledning. Dennis Gudmundsson. Han har dragit iväg ordentligt. Följt av Erik Persson. Elias Ovesson. Hampus Magnusson. Elias Pettersson. Elias Pettersson. Sanna Ros. Då har vi Gudmundsson in på alternativet. Ska han båda sin ledning. Jajamän, det gör han. Fortfarande Elias Ovesson på tredje. Hampus Magnusson på fjärde. Elias på femte. Sanna Ros på mål. Jajamän, och på femte. Elias på sjätte. På sista varvet så är fortfarande Gudmundsson i ledningen. Så Erik Persson, Elias Ovesson, Hampus Magnusson snart väck där. Sanna Ros på fjärde. Elias på femte. Se om Hampus ska komma ut. Jajamän. Så var han iväg. Så var han iväg igen. Där man håller undan nu när Gudmundsson kommer. Kolla i backvägen, Hampus Magnusson. Dennis Gudmundsson, hitseger. Grattis Dennis! Elias Ovesson.